Goddag. Vad ska vi göra idag? Du glömde säga, vart ska vi då? Santiago. Kommer du ihåg? Ska till affären. Då är vi här i affären och pappa ska vilja nu alla sina nyttigheter. Hej Santi. Vad behövs det? Ägg. Tog lång tid till affären. Ja. Avokado ska vi ha. Vi tar en avokado då. Ja. På en annan video så rekommenderar man att man skulle ha zucchini. För att ha det här krämiga som banan och istället så ska det vara nyttigare. Eller inte tål, för det är många som är allergiska eller känsliga. Ja, pretty for the inside and outside. Ha? Gurka, fin på insidan och utsidan, eller vad sa han? Då är vi inte experter själva inom området. Så har vi kollat på massa videos för att få inspiration och göra smoothies som ska vara goda och nyttiga. I och med att vi har små pigga ungar. Är du trött? Jag är lite trött. En sån här. Då går vi vidare. Vi köper frysta grönsaker, tänker jag. Ja. Ingen mjölk. Nej, vi kan ta den vi har. Vi har havremjölk och det är lite mer mättad också. Precis. Kinderägg då? Kinderägg, behövs det? Nej. Fan. Ta bara några stycken, inte alls mycket. Walnuts. Det ska tydligen vara bra för någonting. Nu kommer jag inte ihåg vad det var bra för, men... Det ska vara... Det var något med hjärnan, för det såg ut som hjärna. Precis, det var någonting. Det såg ut som hjärna, så det var bra för hjärnan. Mm. Många tog det. Räcker det? Eller är det för mycket? Men det räcker. Du kan gå och hämta ett ägg så länge. Gå och hämta ägget då. Skynda dig. Vi väntar här. Jag har hämtat ett kinderägg. Han är nyvaken. Det kanske blir gladare nu när man får ett kinderägg. Vad har du köpt? Jag har mycket priset. Det är ett stort paket, det kostar 22. Jag har egna pengar med sig. Kan vi visa dig pengar? Får jag se? Hur snyggt du håller den. Någon smoothie. Ignorera brödet i korgen. Det ska vi inte blända ner. Jo, det ska vi. Det är sen när vi har filmat klart så vill vi, när vi har filmat klart så vill vi ha våra vanliga smörgås. Kokos. Ja. Du kan smörja tarmen. Jo. Hittar du? Jag ser den härifrån. Nej. Det är inget för studenter. Nej. Man måste inte ha något av det här, man kan välja själv. Precis. Men det är bra om man kollar man ingredienserna på... typ innan. Ja. Vad de gör för nytta. Ja, vad man är ute efter dit också. Precis. Ja, men du dricker smoothie samtidigt och det där. Eller kan du bara äta pancito? Kommer äta ägget. Det är väl egentligen bara frysta bär kvar. Frysta bär, ja. Blåbär tycker jag. Blåbär. Blåbär ska tydligen vara bra för det är en massa antioxidanter. Mm. Eller? Ja. Kolla. Då ligger den borta. Ja. Jag har ingen koll tydligen. Det är den här varje dag. Oj, kolla. Swedish fika, Polly. Cinnamon bun, mud cake, blueberry and pie. Släng det där, ställ det i boxkorgen. Det var en Swedish fika, Polly. Eller hur, Santi? Ja. Ärligt talat, vem försöker vi lura? Once you go fat, you never go back.
Det var det hela. Men vi har råd. Nå, du får diska det ut. Jag ska betala min trisslott. Du har ju egna pengar idag. Vänta lite, det är inte din tur än. Kom. Nu kan du lägga upp ditt ägg på bandet. Nu lyckades handla allting. Så nu är vi redo för att göra en smoothie. Mm. Tanken är att göra en grön smoothie. Men det kanske blir lite frukt också sånt i. Ja, vi får se vad det blir. Ja. Fokus är att den ska vara nyttig men också god för ungarna då. 90 är relativt begrepp, så den kommer ja, ju vara alltså, nyttig. Nyttighet kan ju, vissa när man pratar nyttighet så tänker de, ja men det får gå ner i vikt. Men när jag pratar nyttighet, i mitt perspektiv, för mitt behov, så är det mer om näringsinnehåll och vad som finns i som kan hjälpa mig. För mig är det just nu i alla fall brain function. Jag behöver mycket mer energi för att fungera. Stray Kids också, det finns ingen bot på det. Ja, men man försöker hjälpa i alla fall lite med alternativ. Man kan ju inte bara dricka kaffe hela tiden. Nej. Så, och jag äter ju också plantbaserat i, vad heter det? I vanliga fall. Mm. Så då behöver man stötta upp med lite andra näringsämnen som man kanske missar i vanliga fall. Klara. Färdiga. Gå! Jag har en question till dig. Man behöver gröna smoothies när man bor på tredje våningen utan hiss. Det är nästan som det var meningen. Jag är förberedd. Fusksitron. Tagning 2. Eller? Du? Det klipper vi bort. Okej. Då ska vi, vad ska vi göra då? Vad är det där då? Vad kommer det här bli? Kommer du äta det här sen? Ja. Ja, lova det då? Ja. Ja. Säg inte sen bara, blä, nej. Okej? Okay? Nej. Okay. Den här kanske? Ja. Blåbär? Ja. Du har blåbär lite på spanska? Arandan. Mm. Är det då? Jag vill också. Ja. Jo, du kan. Kom igen. Åh, åh, kom igen. Kollade ju lite på nätet och då var det ju så här att det har alltid funnits en att de säger att det är inte så bra att äta frysta bär eller frysta grönsaker för att de tappar näringsvärde, de är inte samma eller smakar inte likadant. Men det är faktiskt ett felaktigt faktum. Egentligen är det så att när frukt, färsk frukt får stå ute sådär,
så tappar det näring på grund av att det är luften är det som gör att den tappar näring. Det finns tre faktorer som gör så att det grönsaker och frukt och mat generellt sett tappar näringsinnehåll. Och det är ju värme, ljus och... Värme, ljus... Vad var det jag sa också? Värme, ljus... Det första jag sa. Och luft, och luft, och luft. Syre gör ju så att förruttningsprocessen går snabbare. Och därför är det... faktiskt bra att frysa in sina grönsaker och frukt till smoothie så fort som möjligt innan det börjar ruttna, helt enkelt. Du har killen med kollen. Ja, men vi måste lägga i mer saker. Min saker? Mm. Den här? Mm. Inte hela den, va? Då blir det... Oh, lukta. Lukta typ bland citron. Titta, lukta. Eller så är det mina händer. Nej, det var... Det luktar typ citron, ingefära. Men vi har rivit lite i förhand. Det här. Det här ska in där. Eller det var det hela. Det var det hela. Det är en liten mix. Vad är det? Igen. Ser det gott ut? Det ser jättegott ut, eller hur? Ja. Vad behöver vi ha nu då? Vad behöver vi ha nu? En glas. Nej, vi ska väl ha det i kylskåpet en stund. What? Så den blir kall. Den är alltid godast kall. Eller? Okej. Vi kommer tillbaka till det. Salut. Saft istället. Jag vill åka. Hon kan åka sig i ögonen och dricka sin mate. Jag är trött. Som den chilenaren han är. He tries. Jag försöker i alla fall. Din mormor och... De kommer bli så stolta över dig nästa gång du kommer dit. Hallå, Olita. Ni får kolla i beskrivningen. Vi kommer lägga in länkar med tips på videor som jag har kollat på också. Där vi har fått lite inspiration till det som vi gjorde. Vi får ha det så bra. Prenumerera och ge en like. Please. Tänkte säga tack och hej leverpastej, men det kanske inte passar dig. Nej. Tack och hej. Bönpastej. Bönpastej. Ska du slå igen den eller? Ja. Yeah. Thank you.
det var inte så där på kameran, fattar du? Nej, inte så. Så. Eller så kan du göra så. Ja, men det är så långt ifrån. Eller så kan du göra så. Så sätter den så tar den typ slut. Ja, det är bara lite slow-mo. Det är inte så hårt. Jag är inte med. Lätt lura, jag skulle bara göra sit-ups. Hej då.